Hej, välkommen till en helt ny video på kanalen. Förlåt för allt detta fula ljud. Men vi har blivit främmande. Så jag försöker bara smyga in i en video. Ja, det är så man gör. Alltså, nu ser jag mig själv i spegeln. Yeah, jag ser mig själv i spegeln. Alltså, det här är superbra. Men vi ska köra något spel och vi kommer strax tillbaka. Ja, och nu är vi tillbaka och det här är första racet. Attans. Nej. Va? What? Gott folk, what? Jag klarar det även fast det bara håller på sig. Åh, vad nice. Och så är den bästa bilen i världen. Säg vilken bil ni tycker, men jag tycker att Lamborghini är bäst för Lamborghini äger. Yay, Lamborghini, wee. Okej, och det var och så ser det ut. Ringa. Jag kanske inte lägger en länk i beskrivningen. Vi ska köra 2. Nej, jag ska go. Nej, vi klippte bara för att jag kände så. Jag gör med henne. Och så håller upp titeln som första bästa spel. Boost, det är nice. Helt nice. Jesus praise! Nu är jag på det här spelet. Jäger. Lamborghini äger så jag sa förut. Och en shoutout till Lamborghini. Vem du nu har uppfunnit Lamborghini. Du är bra. Du det var en god person som gjorde det. Sen på 3 minuter. Av så här inspelningstid. Ett reste man kör måste själv. Men där måste man få frukter. Fina, goda. Men frukter är jag kanske lägger en länk i videobeskrivningen. Så jag säger kanske att förut att jag inte skulle göra, men jag kanske ändå lägger en länk i videobeskrivningen för den. För ja, jag har klart det. Jag klarar själva uppgiften så det var nice. Så. Och alla pengarna det skulle ha varit frukter, men om man har det inte då. Och det är allt för denna video. Hej då!